Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Ni har efterfrågat mer budget, så idag ska vi testa ett fullt ansikte med smink som inte kostar över 100 kronor. Så allting i den här videon, vi har massa grejer, vi har Catrice, Essence, vi har skitmycket, kostar alltså under 100 kronor. Och en del av de här sakerna som jag kommer prata om i den här videon, inte allting, men en del av det här har jag fått gratis ifrån Lyko i samarbete med AdTraction, som är det nätverket som jag gör reklamlänkar med. Så att en del av de här sakerna har fått gratis, och jag flaggade därför för reklam, så att ni vet det. Jag kommer givetvis länka allting här nedanför om det är någonting som ni är sugna på. Men jag har asfina paletter ifrån Catrice. De här är så billiga och det ser ut att kunna vara en dupp på Natasha Denona. Jag har en svintrevlig bryngelé som jag sett all over TikTok. Jag har lite fransar. Jag har basprodukter ifrån Essence. Jag har så himla mycket grejer. Alltså vi snackar load of stuff. Så, ingenting. Nu slängde jag en annan concealer i marken. Ingenting i den här videon kommer alltså kosta 100 kronor. Men jag tänkte att jag skulle visa er. För att när jag beställde ifrån Lyko då, för alla de här grejerna är då ifrån Lyko, så beställde jag lite andra saker. För det första, och de här kommer jag inte använda idag, men jag vill ändå prata om dem. Det första är att Beauty Blender har gjort en collab tillsammans med Therese Lindgren i en sån här fin grön färg. Och jag har fått pressutskick med två stycken såna här, men jag beställde den här direkt när jag såg den på hemsidan då, när jag beställde allt, jag kunde inte hålla mig. Så himla fin, jag älskar Beauty Blenders. Och alltså säga vad man vill, men original Beauty Blender är ju som ingenting annat. Så jättefin färg, så jag har tre stycken såna här faktiskt. Så de här kommer ni säkerligen se i framtiden, men den beställde jag. Sen vet ni kanske vid det här laget att jag har gått lite locko på parfymer på senaste. Och när jag beställde så hade Lyko 25% på parfymer, eller var det 20 eller var det 30? De hade procent, eller i alla fall. Så jag köpte ifrån ett av mina absoluta favoritparfymhus, Paco Rabanne, så köpte jag deras Pure XS. Ni kanske vill se den förresten, jag kan lika bra slita bort den. Det här är som en tidig julklapp till mig själv. Vi ska ju inte direkt fira jul i år. Det är därför det inte är så mycket jul, vad ska man säga, content varken här eller på min Instagram eller sådär. Nu ska jag se här. Och de här kostar ju givetvis inte under 100 kronor. Men jag, Paco Rabanne Olympia är ju min all time favorit parfym. Oh, den är sammet kartongen någonsin. Och jag har fått så mycket rekommendationer utav er att ni trodde att jag skulle tycka om den här också. Så jag köpte den här då, alltså det här är deras Pure XS. Kolla vad fin. Jag har lite parfym på mig redan idag. Nu ska jag se. Åh! Oh! Mycket vanilj, väldigt söt. Okej, den där blir spännande att utforska lite mer. Så den köpte jag, och sen så köpte jag också, och det här var ganska mycket impuls, men återigen en parfym som ni tror har rekommenderat väldigt mycket till mig, eftersom jag börjar prata så himla mycket med parfym, framförallt på min Instagram. Så är det här alltså Victor & Rolf Flower Bomb. Och jag ska ta bort plasten. Det här är ju en sjukt populär parfym, och jag, och jävlar vad den där XS är god. Åh, oh, så mycket vanilj, så himla söt. Så det här är alltså, jag köpte bara 30 ml, för jag har ju väldigt mycket parfymer, bara. Men, så jag köpte alltså de här två parfymerna, och jag vet att det inte har med den här videon att göra, men jag ville ändå visa upp dem, alltså. Kolla den här bara. Oj, vad fin. Ja, jag ser fram emot att testa de här. Häng med på Instagram så kommer jag säkerligen att prata mer om dem i fortsättningen. Men nu hoppar vi in i den här videon där vi testar smink för under 100 kronor. Jag tror faktiskt att vi börjar med brynen. Och det här är alltså Barry M's Take a Brow Shape och Define Brow Gel. Och anledningen till varför jag valde precis den här var för att om ni hänger mycket på skönhets TikTok, så är det så mycket snack om den här. Tydligen så ska det vara lite som ett lim. Jag har ingen som helst aning. Jag har aldrig testat den. Jag har aldrig sett någon i min närhet testa den heller. Vi ska se ifall jag kan få upp den här lilla jäveln då. Så, nu fick jag upp den. Men det ska bli kul att testa i alla fall. Sen köpte jag också en brynpenna då. Och det här är Skinny Definer Brow Artist ifrån L'Oreal. Och jag har faktiskt aldrig sett precis den här varianten innan ifrån L'Oreal. Men den ser ut att vara väldigt trevlig. Jag valde den i Dark Brunette. Så jag börjar med att ta lilla spolin och bara borsta igenom brynen. Så att det inte ligger något i någon liten knuta eller så. Sen så tror jag att vi börjar med bryngelén. Jag gillar oftast den. Oh! Jätteliten, fin, smidig applikator.
Jag börjar med att lägga i den lite. Och sen ska jag låta den sitta i brynen lite grann. För att det ska bli lite tacky. Och sen ska vi testa att pusha upp dem lite. Jag tycker bryngelé är så svårt. Det finns så mycket bra alternativ efter att bryn har blivit en sån himla snackis. Men den här, alltså jag har sett den i flera hundra på riktigt TikTok-videor. Så ja, verkligen klibbig i alla fall. Den flyttar mina bryn väldigt, väldigt enkelt. Jag har ju väldigt mycket bryn, det ser ni och det vet ni om ni har följt mig tidigare. Så de är väldigt tjocka. Jag har dem inte färgade ingenting nu, utan de är så här mörka. Och de är väldigt grova, mina hårstrån. Så det är inte så, de är inte alltid så lätta att flytta på. Inte för att jag alltid behöver det heller. Låt dem bara torka nu 30 sekunder, kanske en minut kanske. Sen så ska vi ta den här spolen på pennan och trycka upp dem lite. Så, nu ska jag ta min lilla spegel här då och min lilla spoolie. Och så trycker jag lite upp dem. Okej, de flyttar sig helt klart. Jag är lite så här crusty, förstår ni? Alltså det känns lite brynen att det ligger något på det. Det går inte att göra helt uppstående, du vet, typ brow soaps varianten. Men de blev väldigt, väldigt fina. Vi ska se här. Ja, det känns bra. Jag tror jag tog lite mer i det första brynet. Jag ska bara... Det ska bli kul att se hur de här sitter under dagen sen, men... Det känns bra! Det ser bra ut. Spännande. Jag ska låta dem torka helt nu när jag la på lite nytt. Innan vi går in och testar brynpennan. Penna it is. Den är väldigt smal. Jag har inte så jättemycket att fylla i, men jag gillar att fylla i framförallt... Oj, väldigt, väldigt pigmenterad. Jag gillar att fylla i den här, vad ska man säga, min arch. För att jag tycker att jag har lite mindre hår där. Och sen brukar jag definiera lite här under. Den är väldigt, väldigt pigmenterad. Så vill man inte ha det så får man vara lite försiktig. Oh, den är trevlig. Den är väldigt enkel att jobba med. I like it. Som sagt, framförallt här på min lilla arch. Lite mer pigmenterad än pennor som jag brukar jobba med. Det är inte nödvändigtvis någonting dåligt, tycker jag. Utan det är bara personlig preferens. Jag vanligtvis brukar föredra en ganska vaxig penna. Jag går igenom det så att färgen inte hamnar i tjopp. Alltså jag gillar en ganska vaxig penna så att det verkligen blir mjuka bryn liksom, även om de är väldigt definierade. Den här är väldigt pigmenterad, men är väldigt lättjobbad måste jag säga. Bländar in lätt när jag borstar lite på den och så. Jag gillar dem. Jag gillar den här jättemycket också. Jag tycker jag fick inte riktigt samma resultat av bryngelén som jag har sett på TikTok. Men väldigt fint. Jag tycker om hur brynen ser ut överlag. Jag tycker att det inte alls blev så himla dumt. Det enda som jag inte kommer testa nytt i den här videon, det är ögonskuggsbas. Och av den enkla anledningen att jag vill inte testa både ögonskugga och ögonskuggsbas i den här videon, då tycker jag att det är lite för svårt att avgöra vilken som är vilken. Så jag kommer bara gå och prima mina ögonlock med den som jag brukar använda. Det är alltså P. Louise, finns på deras egna hemsida, kostar 10 pund, så lite över 100-lappen. Men som sagt, man får välja mellan den ögonskuggsbasen som jag brukar ha, eller, alltså förstår ni, att jag får välja ögonskugga eller ögonbas. Och idag väljer jag ögonskugga. Okej, så vi har lite varianter på ögonskuggspaletter. Det här är väldigt tydligt ett försök att dupa Natasha Denona Mini 5 Trio blablabla. Jag har flera stycken sådana, jag absolut avgudar dem. Men vi har alltså 5 in a box heter de. Och det här är Soft Rose Look. Sedan har vi Golden Nude Look som är lite varmare. Och sedan, nej, lite mer neutral förresten. Och sen har vi Warm Spice Look som är lite varmare. Så jag har 3. Det fanns 4 eller 5 jag ville ha allihopa. Men för de kostade så extremt lite pengar. Men det fanns bara de här i lager. Jag vet inte riktigt vilken jag ska testa idag. Jag vet att vi har gjort mycket varmt och sådär i och med min nya palett. Men jag tror att jag tar den här faktiskt. Som heter... Åh, gud vad fin. Den har precis samma förpackning och allting som Natasha Denona. Sjukt. Det här är Soft Rose Look. Jag tror att vi tar den här. Jag tror att vi gör något ganska mjukt idag. Eller ska vi göra något ganska sotigt för att det börjar närma sig jul och nyår. Jag vet inte riktigt. Vet ni vad? Jag tror att jag gör någonting väldigt, väldigt mjukt för en gångs skull. Jag tror att jag går in med den här Rose, eller Rosé, den här maviga färgen. Jag har en platt men fluffig pensel, det är Shading Medium 706 ifrån Makeup Store. Och sen packar jag på den här i ytterkant. Åh, jävla vilket pigment. För det var en så ljus skugga så har den fantastiskt
pigment. Shit. Oj, vad fin. Oj, oj, oj. Jag tror att vi har det, hörni. Det vinnande direkt, bara. Jag packar i alla fall på den i ytterkant. Jätte, jättefin. Det blir perfekt. Jag ska ju jobba sen. Så behöver inte ha något alldeles för mörkt. Åh. Gud! Vilket himlans pigment. Kolla bara. För en så otroligt ljus skugga. I am excited. Jag lägger den alltså i inre och yttre kant. Jag tror inte att vi kommer göra något så jätteavancerat idag. Vi behöver inte göra det varje gång, hörni. Utan ibland vill man bara att det ska vara enkelt. Så himla fin färg. Jag gör likadant på båda givetvis. Jävlar så sjukt. Sedan tar jag en av mina favoritpenslar på senaste. Som jag nu håller på att slänga bort. Där är Large Blender ifrån Hicka. Tar samma färg. Och börjar blända kanten. Det gör ingenting om de går ihop lite längst upp. Men alltså det här är en av de finaste färgerna jag har testat på ett tag. Jag älskar såna här lite drömmigare, pastelliga, whatever. Så himla fin. Kvaliteten är fantastisk. Det kan jag säga på en gång, det bländar ju så himla lätt. Det bara säger swoop och så är det färdigt, vilket känns helt galet. Nu ångrar jag mig ändå lite, jag skulle ha testat fler färger, men vet ni vad? Jag kommer testa de här andra färgerna och sånt väldigt snart, jag lovar. Okej, jävla vilken fin färg. Alltså så, så himla fin. Jag ska ha en platt pensel nu av något slag. Jag tar väl en ytterligare en favorit, det här i Hiccups Intense Shade. Sen tror jag bara helt enkelt att jag kommer blanda och gå mellan det här. Jag ska testa med mitt finger också, men jag kommer ta den här och blanda lite finger, lite skugga eller lite pensel liksom. Vet du, jag tror att jag kör. Jag har inga naglar längre som ni kanske vet. Plockat bort dem för att det inte är så rimligt i coronatider att åka hela tiden dit. Så jag kan ju faktiskt använda mitt finger, jag är så himla ovan vid det. Åh, gud vad fin! Låt oss se. Oh, holy shit. Pommes. Vilken färg. Vad i hela friden. Men gud. Den här är så himla mjuk. Jag bara lägger den här i mitten nu då. Där jag inte la så mycket färg liksom. Och gör ett väldigt mjukt och enkelt halo eye. Men gud, kolla pigmenteringen. Holy shit. Jag vill se hur den applicerar med en pensel också. Jag vill bara se skillnaden. Jag gräver alltså ner penseln ordentligt. Så att det, eftersom jag inte har någon bas och ingenting på mig. Kolla. Lika fint. Det var ovanligt tycker jag. Till och med för riktigt dyra och fina pigmenterade skuggor. Att de bländar lika fint med pensel. Som med fingret. Lika pigmenterad, lika fint. Shit, shit, shit. Det här har liksom tagit mig någon minut, trots att jag har pratat med er hela tiden. Fantastiskt, fantastiskt fint resultat tycker jag. Jag är jätteimponerad av skuggan hittills. Ska vi swatcha några till? Kolla den! I den här paletten. What the fudge? Ska vi ta några från de andra paletterna också kanske? Jag tar en matt varm här. Och en skimmer i den då. Åh, oh, herre. Gud. Och så tar vi något av den sista också. Ta den här riktigt koppriga. Oh, shit. Ta en matt också. En matt mörk här kör vi. Men gud, kolla pigmentet. Det här kan ju vara 2020s bästa budgetpaletter, ärligt talat. Så himla fin. Det fanns en... lite mer färgglad som inte fanns, alltså typ grönblått, jag kommer inte riktigt ihåg, det är en liten sväng som jag beställde. Så fin, jag måste beställa den också. Så himla fint. Nu ska jag ska tvätta bort det här, men jag ska gå samtidigt då, istället för att gå i omgångar, så visar jag er nu. När vi kommer till basen nu så kommer jag att testa en svamp. Och det här är från märket Oop, Catrice, och det här är deras Triangle Artist Beauty Sponge. Jag älskar att testa svampar. Och jag älskar att testa billiga svampar. Och det är ett tag sedan jag gjorde det. Så jag tänker att vi ska testa den här från Catrice. Så här ser den alltså ut. Jag ska gå och blöta den så ska vi få ett litet första intryck. Men innan det så går jag ta på mig ett par fransar. Och det har jag också köpt hem. Det här är Ardell's Remy Lashes. Och det är alltså ett premium Remy Hair. Och det är 778 är stylen. Så jag tar på mig dem också. De ser ganska
De ser ganska stora ut. Jag tror att jag kommer tycka om dem. Så jag sätter på mig den här, blöta svampen, tvätta bort ögonen. Kolla den här. What the fuck. Och sen så fortsätter vi med basen. Okej, fransarna, väldigt långa, väldigt fina, relativt enkla att sätta på. De var jättefina, de känns ganska plastiga, det är okej, de ser inte plastiga ut. Och det är väl det viktigaste. Den har ett helt osynligt band så de blir väldigt, ja men de blir väldigt mjuka och fina trots att de är väldigt långa. Jag är övertygad om att det finns några som inte är riktigt lika dramatiska om man tycker att det är för mycket. Men de här var jättefina, det var länge sedan jag testade ett par nya par fransar från Ardell faktiskt. Så det var kul. Jag har varit och blött den här svampen. Så här ser den alltså ut i formen. Hoppas att ni ser. Den är ganska hård. Den är inte jättehård. Men ni hör den. Den är ganska hård. Den är hårdare, mycket hårdare än en beautyblender eller så. Men ja, nej, vi får se hur den känns helt enkelt. Jag ska stoppa tillbaka de här små gluggarna här. Jag har smörjt in mig, gjort allting klart idag. Vi ska gå vidare då till bassminket. Men fransarna, de är väldigt fina faktiskt. Jag tror att jag måste lägga lite mascara på dem. För de ser lite... Jag vet inte. Ja, vi får se. Vi börjar alltså med Essence Prime Plus Studio Hydrating Skin Refreshing Primer. Och det här ska vara en hyaluronic acid och coconut water baserad primer ifrån Essence. Jag har testat några från den här serien tidigare, men inte just... Den här, den kostar inte många kronor. Jag hoppas att den är god, härlig och väldigt återfuktande. Känns ganska... Jag har ju inte så bra luktsinne tyvärr, efter att jag har varit sjuk. Luktar inte så mycket tror jag dock. Jag brukar känna om det är någon doft. Det kan ju för sig vara en väldigt dov doft, men ni får ta... Alltså jag känner starka dofter bättre, typ parfymer och... Väldigt mycket mat och så, men inte sånt här så mycket. Men den kan inte ha varit jätte parfymerad för att då hade jag känt det. Den känns inte så silikonig, lite kladdig. Den känns återfuktande. Det står give your skin an extra kick of moisture. Ja, men den känns väldigt väldigt trevligt och bra. Den har lite silikoner i sig, men inte som Dimethicone liksom, som ska lägga sig som ett lager, utan det känns som att det ger lite extra fukt och jag har väl fått lite extra shine, lite extra glow i huden, vilket är det som fukt egentligen gör ju. Essence har också släppt ny foundation och jag tror att de här är i samma serie, eller kanske inte som concealern, oklart. Det här är i alla fall Pretty Natural Hydrating Foundation med hyaluron acid och aloe vera. Jag valde den i, eller jag köpte den i två färger, 030 och 040. Jag vet inte alls hur de här färgerna kommer att bli. Det är väldigt oklart hela situationen. Om det är färgen på utsidan så kommer den här att bli för mörk. Jag tror jag börjar med 030. Det var de ljusaste som fanns i lager. Plombering. Vi ska se här. Ja, kanske. Jag tappar ut det lite grann. Jag tror 0, eller jag skippar 040, jag kör 030 och ser hur jag känner. Jag tar ut lite här på kinderna först. Sen så kommer jag att bara smeta ut det lite grann. Den känns ganska tjock. Men inte överdrivet tjock. Sen tar vi då den här lilla beautyblenden, jag kommer använda den platta sidan. Och den är ganska hård. Det behöver inte alltid vara negativt, det går att placera ut ändå. Men det är inte lika skönt liksom som en traditionell beautyblender, alltså en äkta. Men de här är ju också mycket billigare liksom. Så har man inte råd med en äkta beautyblender eller någon utav dupesen som är lite dyrare, så kanske det kan vara ett bra alternativ. Jag gillar verkligen formen på den. Jag tror inte jag gillar den här foundationen. Eller ja. Vad ska den ha för täckningsgrad? Natural coverage, då vet man ju inte, det är ju ett sånt där ord liksom, vad är natural då? Det har vi alla olika, men jag tar det som en lättviktande foundation eller en lätt medium liksom. Jag gillar verkligen förpackningen, jag gillar squeeze-tuber och den har lite så här soft touch-feel, så den är väldigt lätt att hålla i och applicera med liksom. Ska se här om hur den kommer se ut när hela, när allting är på.
Okej, jag tror att färgen i alla fall är helt okej för mig. Faktiskt ganska bra till och med. Jag skulle säga att det är en lätt täckande till lite mer än så. Inte riktigt en medium heller, utan väldigt lätt, men den känns bra på huden. Den är lite kladdig, jag tror att den kommer återfukta bra. Den känns lite som aloe vera i konsistensen, att den är lite det här tjockare krämen liksom. Men det ser och känns bra. Jag tänker att vi lägger på concealern också, så kan ni sen få se hur det ser ut på eller på lite inzoomat. Och jag har då, Essence har då Stay Natural Concealer with Moisturizing Pantenol. Och det är ju en väldigt trevlig återfuktande egen, eller ingrediens. Jag har den i Tender Rose och Gentle Beige. Jag får nog öppna båda för att se vilken som är bäst. Här är då det såna här skruvconcealers. Det har blivit så himla inne igen. Varenda märke släpper en sån här skruva upp med pensel. Jag trodde vi hade kommit ifrån det. Faktiskt. Det är inte en favorit hos mig. Okej, här är då den första färgen. Det här är alltså Gentle Beige, den tror jag definitivt kan funka. Den är också mycket, mycket tjockare än vad jag trodde att den skulle vara. Så den här typen av concealers brukar också vara väldigt lätta och väldigt rinniga. Kom igen. Och så färg nummer två är då den här, det är Tender Rose. Jag tror att båda kan funka faktiskt, men jag tror att jag börjar med den här första, som jag hade då, som hette Gentle Beige, och lägger upp här under ögonen precis. Tror inte att jag behöver ta upp någonting mer. Den är som sagt lite tjockare än vad jag trodde att den skulle vara. Men den känns härlig. Om den är återfuktande, som jag hoppas och tror att den är, då kommer det bli bra. Svampen tar vi igen. Jag tar nu lilla rumpan. Wow. Superfin täckning, verkligen. För att vara någonting som heter Stay Natural liksom, så är den verkligen fin täckning. Jag ska ta lite av den här ljusare också. Och den använder jag då för att highlighta lite mer med. Så jag tar lite här, gillar jag att highlighta. Och givetvis täcka lite grann. Sen använder jag den här lite ljusare i resten av ansiktet. Jag lägger lite på näsan och i T-zonen. Så vi får både lite mer täckning förhoppningsvis. Den här var nästan lite ljus i ansiktet. Så här ser ni det när den kommer överallt. Jag tror jag får blanda in lite utav den här. Jag är nog någon mellanfärg här emellan. Skulle jag tro. Så, men jag låter det ljusaste vara av sig själv här. Mm. Jag gillade den först. Och sen inte. Eller ja. Min huvud är tyvärr inte den bästa just nu. För att jag har varit sjuk, jag har varit väldigt stressad när jag väl kom ut från att vara sjuk, för att jag har missat allting i så himla många veckor. Så huden är absolut inte den bästa, det får man också. Jag är så van vid att min hud mår så himla bra. Har gjort så himla länge nu. Men jag vet inte vad jag tycker, ärligt talat. Nu ska jag få se hur den ser ut nära. Man får ju inte glömma bort att jag har tre stycken nya saker, både primer, foundation och concealer på nära håll liksom, alltså helt nya. Den lägger sig inte så mycket under ögonen, den ligger fint på ansiktet överlag. Jo, men jag tror att jag tycker om den. Jag tror nästan att det är concealer som jag tycker bäst utav de andra produkterna. Det ska bli kul att se hur den är med andra liksom baser och foundation och sådär. Men alltså det är ändå fint, det måste jag ge den. Speciellt med tanke på att jag tror att concealern kostade typ 26 kronor eller någonting sånt. Så, ja. Vad har jag att säga om primer, foundation och concealern? Jag tycker att det ser fint ut. Det är inte världens finaste bas, men kanske är de finast ihop med andra produkter. Men jag tycker att de gifter sig väldigt fint. Speciellt med tanke på priset. Jag kommer inte ihåg exakt vad allting kostar, men det är typ så här 50 spänn foundationen och typ 26 spänn för concealern. Så, not too shabby. En av de bättre så här billiga produkterna jag har testat, tror jag. Vi ska ha lite puder på det här och jag har ett setting powder här. Och det är Catrice Cosmetics, deras 5-in-1 setting powder. Och den ska vara nedmattande, waterproof, sweatproof, fixing, alltså fixerande då. Och den har också lite solskydd i sig. Och den här är white. Jag hoppas inte att den lämnar ett alldeles för mycket white cast.
Alltså att man blir, jag ska testa först lite på handen tror jag. Oj, rak på concealern. Som var blöt, ni vet. Oh, kolla vad den här har oxiderat. Undrar om det kommer göra det på mig också. Shit, jag tar en ren sån här. Så jag tar pudret och ser här lite på en tom yta. Jag tror att det här kan lämna ett ganska mycket white cast. Så jag tror att jag får vara lite försiktig med applikationen liksom. Jag har typ inte lagt sig under ögonen så mycket. Oj, vad, kolla vad vit man blir. Den här kan ni inte använda om ni är mörkare än mig. Då kommer ni att få white cast deluxe. Alltså white cast är då, för er som inte vet det, när det liksom lägger sig som ett vit hinna liksom över allting. Oj då. Jag lägger bara lite till. Jag ska ha solpuder och så. Men jag ska ju jobba, så jag måste ha lite, eftersom vi har lite skydd och sådär på jobbet, så måste jag ha lite som det är helt enkelt. Pudret lämnade ett white cast. Det var lätt att applicera. Det känns väldigt mjukt. Finishen i sig ser fin ut. Men ni ser ju tydligt att jag har blivit lite för ljus. Den där tror jag att ni kan skippa. Ärligt talat. Vi har bronzer, highlighter, rouge och lite sånt kvar. Lite annat också. Har jag ingen läppprodukter alls? Det var ju konstigt av mig. Eller har jag det? Vi ska i alla fall börja med solpuder. Och jag såg att Essence hade släppt 2 stycken nya solpuder. Och Essence gör några av mina favoritbudget. Så jag beställde faktiskt hem i båda färgerna. Det finns bara 2 färger. Essence är tyvärr inte jätteinkluderande. Och det är jättekonstigt tycker jag. Med tanke på hur populärt märket är. Så tycker jag att de borde gynnas av att ha mörkare färger. Men de har inte det. Det är jättekonstigt. Så här ser de i alla fall ut bredvid varandra. Det här är, nu ska vi se, Coco Kissed och det här är Coco Cool. Jag tror att jag kommer att använda, jag tror att jag börjar med den ljusaste för jag är väldigt väldigt ljus just nu. Jag tar min Smashbox Sheer Powder och tar hela den här. Den är ganska pudrig, mycket pigment ser det ut att vara. Men som sagt, Essence gör ju för jävla bra bronzers. För mig som är väldigt väldigt ljus. Ooh. I alla fall, formulan på de andra är fantastiska. Framförallt de här stora som heter, jag tänker bara på butterbronzer, men det är inte det jag tänker på såklart. Ja men ni vet, den här stora är från Essence i alla fall, den är typ dubbelt så stor som den här. Kommer inte ihåg det bara för det. Den är skitbra. Okej, löjligt fin, löjligt fin. Perfekt för mig. Den här är väldigt neutral, vilket är perfekt när jag är så här ljus. Jag vill inte ha någonting alldeles för varmt. Utan, wow. Vilken enormt fin färg. Och finish. Jag lägger lite på näsan. Och lite här, det som är kvar på penseln, bara för att få bort det här vita lite. Är den här färgen inte jättefin eller? Jag skulle säga att jag tycker att den är det. Superfestlig färg hörni. Goals. Jag vill testa lite utav den mörkare också, bara för att jag kan, jag vill se. Och mycket varmare. Jag bara lägger lite grann för att matcha. Mycket varmare. Men det är inte någonting negativt. Ibland, framförallt när jag har mer varmt på ansiktet. Nu har jag lite kallt på ögonen och så. Men så fort det är lite varmare. Då vill jag ju ha lite varmare också. Och apropå ansiktet så ska jag ta lite nu här medan vi snackar lite om solpudret. Så kan jag ta lite av ögonskuggan som vi hade innan. Och lägger här under ögat bara. Jag gör det med en Hiccup Round Crease. Men som sagt, jag gillar verkligen solpuderna, supertrevliga. Den var antagligen bäst hittills. Men Essence gör verkligen jättebra bronzers och rouge. Så jag är inte chockad alls faktiskt. Så bara lite grann under ögonen. Vad har vi sen då? Så vi kör lite highlighter tror jag. Det här är också ifrån Essence. Essence är ju väldigt billigt men också väldigt bra. Det här är Choose Your Glow. Och den ser ut så här. Jag ska ta bort det så att inte... Ja, jag är lite rädd för den här. Den hade fått både bra betyg och dåligt betyg. Så himla billig dock. Jag tror att jag kommer blanda ihop Candle Lit Glow och Major Glow. Den här ser lite för mörk ut för mig. För att vara en highlighter. Jag kör en pensel ifrån Flair. Det här är Flairs 206. Oj, oj, oj. Det här kommer bli en highlighter. Oj, jävlar. Jag tror jag får... Jag ska nog inte plocka upp den med. Oj, jävlar! Nu förstår jag varför den hade fått positivt och negativt. För att vissa gillar inte det här glowet. Jag gör ju det. Och herregud, jag behöver inte ta någon mer. Det bara fortsätter. Kolla, det bara fortsätter och fortsätter och fortsätter. Herregud. Jag går in med den stora bara och
fluffar ut den här lite grann. Åh jävlar, vilken fin highlighter då. Verkligen jättefin, jag vill swatcha den sista också. Det här är då den mörkaste jag lägger den här. Lite för mörk för mig som sagt som highlighter, men jättefin. Shit, vilket glow hörni. Galet fint glow, I really like it. Alltså verkligen. Vi ska ha lite rouge också och det här är från LA Girl. Det här är deras blush collection i Spice. Nu ska vi se här. Får jag upp den här utan? Nej. Det här med pincetter är ett jävla bra påhitt hörni. Så jag får upp saker. Så här ser den alltså ut. Det är fyra stycken matta rouge. Det ser fint ut. Eller det är faktiskt, nej förlåt, det står blush, blush, bronzer, highlighter förresten. Jag tar båda rougen då. Jag har en snedskuren pensel här, den är från Kaja. Okej, inte superpigmenterad. Men ändå pigmenterad alltså, det är inte så. Men inte så att det bara skriker om det liksom. Fin! Lätt att blanda ut. Det här var lagom pigment tycker jag. För att inte få överdrivet liksom. Jag tror att jag verkligen gillar den faktiskt. Lätt att blända. Jag ska bara blanda ihop allting. Lätt att blända, gick ihop fint med resten. Jag gillar den också. Det går bra nu. Det är inte mycket, är det någonting som inte har varit bra? Det är basen då som inte jag... Vad ska man säga, jag ogillar den ju inte, men jag älskar den inte. Vi har också en glow spray. Det här är en sån här med lite skimmer i. Det här är också från Catrice och deras Shake Fix Glow Spray. Hydrating med cactus flower och pineapple extract. Och sen ser ni då att den är lite skimrig. Vi ska se här. Jag bara får igång den. Nu. Okej. Är det jätteglittrigt? Nej. Det kommer på handen, men... nu så. Okej, den känns ju bra. Luktar ju väldigt gott. Jag ska se om det lämnade... nu kommer jag nysa. Jag ska se om den har lämnat några glitterkorn. Det tycker jag inte att den har gjort. Inga glitterkorn. Men... glow, helt klart glow. Man ser det också på handen, att jag har lite lyster men inte direkt något glitter. Jag hade tydligen ingen läppprodukt så jag kommer bara ta en här, ett glans. Det här, just det här är Make the Make, men det spelar ingen roll. Det var bara det som låg framför mig, jag trodde att jag hade en läppprodukt. Så här ser det ut, jag kan säga förresten, jag har suttit och tänkt på det en stund. Den här luktar så jävla gott, jag förstår verkligen vad ni menar med att jag... skulle tycka om den här. Vanilj, väldigt söt. I love it. Ser fram emot att dyka in i mer. Det enda som är lite sådär... det är svampen ifrån Catrice. Den är lite hård för mitt tycke. Jag förväntade mig faktiskt mer av bryngelén. Det känns som att den har stelnat väldigt bra. Men jag önskar att jag hade kunnat... vad ska man säga? Fått upp dem lite till. Jag tycker basen ser fin ut. Jag tycker att det har funkat bra. Jag älskar ögonskuggorna. De är galna verkligen. Så det ska bli jättekul att se hur det här håller under dagen. Jag jobbar nu från lunch då till stängning. Och jag hoppas att ni får en liten trubbelukt när jag kommer hem från jobbet. Så får ni se hur allting ser ut. Men jag tycker att det känns väldigt bra. Jag älskar fransarna faktiskt nu när de har suttit på en stund. Så himla fina. Så vi syns igen om 9 timmar kanske. Tjena hörni. Det har gått en händrans massa timmar. Typ 9 kanske. Jag vet inte exakt, men typ 9 timmar. Sminket överlag ser skitfint ut. Ni får inte titta i pannan för jag har haft visir på mig hela dagen. Jag har inte haft ansiktsmask för att mina eksem fixar inte ut. Jag har haft ett sånt visir över hela så den har suttit här mitt i pannan. Så där får vi inte kika. Men utöver det så kan vi bedöma den väldigt, väldigt fint. Jag tänker att jag snurrar in er lite grann. Eller väldigt, väldigt mycket. För det första är ögonskuggan jättefint. De här fransarna. Jag har fått löjligt mycket fina kommentarer på dem idag. Det har varit så många människor som bara, wow, vilka fransar. Allting ser typ asfint ut. För att ha på varit på så länge med visir. Det har varit löjligt varmt. Allting ser fint ut. Highlighter är kvar. Rouge är kvar. Solpuder är kvar. Givetvis inte här uppe då. Det har haft själva den här skumgummi-grejen liksom. Så himla fin. Jag är lite olje på näsan. Eller typ lite blank på näsan. Allt annat sitter jättebra, älskade brynen. Nu en liten stund här så har det åkt ner, men överlag
Superfint. Så det var allting för dagens video. Vad är de största vinnarna? Jag skulle definitivt kalla ögonskuggspaletterna de största vinnarna, speciellt för 50 spänn, du vet. Jag har fått, jag hade ju på mig den här i morse förresten, apropå ingenting, Pure Excess. Alltså jävlar, vad gott den luktar. Den doftar fortfarande. Gud, jag älskade den. Jag är så glad att ni valde den åt mig. Men den stora vinnarna är i alla fall ögonskuggorna, skulle jag säga. Och jag gillar verkligen concealern, speciellt för 26 spänn. Fransarna magiska, alltså allt var typ bra. Jag är ändå väldigt exalterad. Så kul, jag hoppas att ni har gillat dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Ha en fantastisk dag. Och sen syns vi igen i min nästa video.